Mitt snack, ditt snack, pucksnack. Linton Lundin, lagkapten i Frölunda, till vardags, forward, idag back. Hur kändes det? Det var svårt, jag kände lite ovant här, men jag har spelat back innan i mitt liv så jag kände att jag klarade det rätt bra faktiskt. Kände att du låg rätt hela tiden eller? Ja, vissa gånger bara kände man att man fägde upp liksom och så blev det liksom inte riktigt hänga med anfallet, men det var lite ovant, men det klarade sig. Du har gjort 3 säsonger i Frölunda och är lagkapten idag. Och de flesta jag har pratat med säger att du är en bra kapten som tar tag i saker. Vad anser du själv utmärker dig som lagkapten? Vad gör du? Jag känner att jag kan få ihop laget på ett bra sätt. Jag känner att de flesta lyssnar på vad man säger. Och man får ju med laget. Nej, deppiga tider kan man få upp dem. Matchen då, ni vann ju med 4-0 över Mariestad idag. Vi som satt på läktaren tyckte det var en väldigt rolig match. Det var fartfyllt, bra tempo. Ja, vad kan du säga om matchen? Jo, det var en bra match. Mariestad är inget dåligt lag. De kör på hårt, men vi lyckades trycka in en sjuka i boxplay. Det är lite oroväckande att vi har så mycket boxplay-spel som vi hade 16 minuter. Men jag känner att vi klarade matchen bra. Det var en bra matchplay. Amen. Några läsarfrågor och frågor som man har fått in och så här. Bland annat Kim, varför kallar du han för Koma? Jo, nej, det var grundat sig i U16 när vi spelade tillsammans. Så när han kom upp med pucken så åkte han så här, lite glidande så här. Och då har han flippmacka över hela planen så är det perfekt. Så allt går liksom i Koma, men det är bra. Så det är därför. Det går alltid i Koma, men det är bra. Okej. Ja, du träffar ju Gurra där borta och... De berättade att han är tjej i USA. Hur funkar det med... Nej, hon är inte i USA, hon är i Spanien. Men det funkar rätt bra. Vi har varit tillsammans ett år nu, typ. Så det funkar. Det är lite skönt att kunna koncentrera sig helt och hållet på skolan och hockey. Men jag saknar det såklart. Om hon ser det här, är det något du vill säga till henne? Ja, jag älskar henne. Saknar det jättemycket. Hoppas komma hem snart. Vad blir det näst för Linton Lundin och Frölunda J18? Nästa match, fokusera, träna hårt nu. Nästa vecka, snart i höstlov. Kan man inte ställa sig ännu mer på hockey. Så det är viktigt. Serien vänder nu så nu möter vi alla lag igen. Det är viktigt att bibehålla. På tal om de andra lagen i J18 Elite.
Vilket lag är det värsta att möta? Rögle, alltså tuffaste då? Rögle är en riktig hatmatch. Det är alltid fartfyllt. Men jag måste säga Linköping. De spelar lite strukturerat och svåra att möta och styra ut liksom. Ja, grattis till segern. Tack så mycket. Tack.